Strax efter 4:30 i morse så fick vi på polisens ledningscentral in ett stort antal samtal om att det pågick en skottlossning i stadsdelen Blombacka i Södertälje. När vi kom till platsen så anträffade vi en man som var träffad av flera skott och han kunde efter en stund konstateras avliden på plats. Med anledning av det här mordet så har vi genomfört en större insats i Södertälje. Vi har Stockholmspolisens i princip samtliga kompetenser på plats och vi håller på med en brottsplatsundersökning genom våra kriminaltekniker och vi har hållit ett stort antal förhör och vi håller även på med att hämta in övervakningsfilmer som analyseras just nu av våra kameraanalytiker. Vad vet ni om vem eller vilka som kan tänkas ligga bakom det här? Vi håller på med en kartläggning av mannen i fråga. Och vad vi har fått fram där kan vi i nuläget inte offentliggöra. Och finns några vittnesuppgifter? Du kan dela några spår efter gärningsmän? Det är ett flertal personer på den här innergården som har gjort observationer av skottlossning och det har avlossats flera skott. Dina tankar om den där siffran jag nämnde, 33 dödsskjutningar bara i år? Ja, det är naturligtvis en anmärkningsvärd hög siffra och vi jobbar med så mycket resurser det bara går för att reda ut vilka det är som har gått och även försöka förhindra nya mord naturligtvis.